Ja, hej! Hej! Ni har varit här några dagar från Stockholms universitet. Ja, precis. Det här är tredje veckan, så det är sista grävdagen nu. Och det är fantastisk skara och det är soligt idag och det är synd att, nästan att ni går iväg nu. Ja, precis. Det är fantastiska förhållanden. Det var regn igår, men det var egentligen enda dagen där vi på grund av åska var vi tvungna att avbryta grävningarna. Men annars har vi haft fint väder. Och du är chef över den här tillställningen, ja? Ja, precis. Jag är arkeolog från Stockholms universitet. Jag heter Jan Apel. Och jag har lett de här grävningarna nu de här tre veckorna. Ja, och det är tredje gången som universitetet är här. Tredje året i rad. Precis. I maj månad, ja. Ja, i maj månad. Och vi har varit då tre veckor i maj månad i tre år. Och grävt på framförallt här på den norra delen av gravfältet. Men även i anslutning till bronsåldersröset på den centrala delen av gravfältet. Och där var det ett fynd som var lite enastående, ja? Ja, alltså jag kan inte uttala så mycket om den just för jag har bara varit med det här året då. Mm. Men det har varit intressanta fynd överhuvudtaget. Men hur har det gått här? Vad har ni hittat på? Vi har grävt på tre områden kan man säga egentligen i år. Dels har vi grävt synliga gravanläggningar. Och det är den absolut nordligaste delen av gravfältet. Och gravfältet är ju ett av Nordens största gravfält från äldre järnålder. Och sen så har vi grävt en yta här utan synliga gravar. Och där vi var lite och vi ville då titta vad som kunde finnas där och om det finns aktiviteter på den här ytan som kanske har med gravfältet att göra eller som kanske är äldre. Och sen så har vi grävt några hundra meter längre söderut här på egentligen utanför det synliga gravfältet. Och vi har gjort så att det är två studentgrupper som är här. Det är en studentgrupp som går sin andra termin och det är deras första fältkurs, så att det är första gången de är ute och gräver. Och de har då grävt på de här ytorna som ligger utanför gravfältet. Och sen så har vi då en kurs som är våra tredjeårsstudenter, våra kandidatstudenter som gör den här kursen som sin sista del i grundutbildningen i arkeologi. Och de har då grävt dels på den här ytan och dels på de här gravarna. Ja. Och vem är det som övervakar förutom studenterna? Är det någon professor här också eller? Ja, jag är från universitetet och jag är inte professor, jag är docent om man ska ta titeln. Men sen så har i vilket ämne hade du fördjupat dig? I arkeologi. Och du har skrivit uppsatser inom? Jag har framförallt, alltså jag har jobbat med alla perioder med alla, i fältarkeologi, men jag har framförallt forskat om stenålder. Aha, vad ja. Roligt. Ja. Du är ju verkligen perfekt här. Ja, det visar ju sig det. Därför att vad vi har stött på här då, på den här ytan som inte, där man inte har synliga fornlämningar. Det är då en stenåldersboplats bland annat. Och den stenåldersboplatsen är med största sannolikhet strandbunden när den användes. Och i och med att vi vet då att där vi står nu, det är 36 meter ovanför nuvarande havsnivån, så kan vi tänka oss då att på den tiden för 6000 år sedan då stod havsstranden här nere på andra sidan strandvallen där gravfältet ligger. Så att man har då varit bosatt precis vid stranden. Och sen har man haft en ganska grund strand här och lagunaktig. Men det har varit stor vind här då. Det måste ha varit. Ja, precis. Vindförhållanden och stormar och ja. Det kan man inte tänka sig nu. Nej, och jag tycker det man kan tänka på här då, det är att om man ser sig omkring så har vi en sandig yta som är väldränerad. Jag menar, det gör ingenting om det regnar här, vattnet rinner bort. Sen så har vi berg runt omkring som skyddar från väster, norr och öster. Och sen så har vi då har vi helt enkelt en havsvik som går in här till sydöst. Och som du känner nu, jag menar, nu är klockan 10 på morgonen och det är riktigt varmt och skönt. Det här är en plats man vill bo på eller vill vara på när det är fint väder. Det är ju södra sidan av den här berganläggningen. Ja.
Här skulle man nästan kunna plantera vindruvor. Ja, det är ett jättebra läge. Ja. Och det vet vi ju sedan tidigare. Det finns ju kända platser här i området från den här tiden. Som ligger egentligen på samma strandvall men längre söderut. Mm. Så att det känner vi till. Ja. Och vad har ni hittat? Vad är det här? Har det funnits boplats här? Eller har det varit någon slags sälbearbetningsplats? Vad tror du? Det vi vet från tidigare undersökningar av liknande platser, det är att om det dyker upp djurben på de här platserna så är det ju sälben oftast. I år så har vi har hittat kvartsredskap. Vi har hittat en bergartsyxa. Som då kan dateras till den här tiden för 6000 år sedan. Och vi har hittat ett antal anläggningar som vi kallar det. Och i det här fallet så är det härdar som ligger här ute. Och man kan se den där högen med skörbränd sten där. Det är sten som är sönderbränd och som har legat i härdar. Nu vet inte vi dateringen på de härdarna. Det kan hända att de härdarna är från senare perioder. Men de kan också teoretiskt sett tillhöra stenåldersfasen. Men då måste vi helt enkelt datera dem först. Och vi kommer att kunna datera dem därför att vi har mycket kol ifrån härdarna. Så vi kan... Jag har precis visat en trappa där som är ovanför stapsnivå. Som ser ut som att det var en väg till havet. Jaja. Och då är det ännu, då måste havet gått in även över här. Hela Södertörn har ju legat under vattnet direkt efter istiden. Så här kan man se den där trappan, ja, huggen i sten. Så bara några hundra meter... Längre västerut så har vi ju en äldre lokal från den här tiden. Den ligger då där järnvägen går idag. Och den grävdes för 20 år sedan. Och den är då 1000 år äldre än den här lokalen och ligger då 10 meter högre upp i landskapet. Så man kan tänka sig att på 1000 år så sänktes vattennivån 10 meter. Och där fanns tingsplats också, den platsen som du nämnde. Ja, det är möjligt, det vet jag faktiskt inte. Men det är möjligt, ja. Ja. Okej, och skulle vi kunna gå in lite och visa lite era fynd? Kan ni ta fram lite bra kvarts och yxan? De finns där kanske. Bara några. Och här var det ju här, platsen. Just där de vita... Den där gropen där, den var fylld med den här brända stenen och kol och sot. Mm. Och sen har vi en till här. Där ser man. Så man ser kollinsen ganska tydligt. Mm. Och som sagt, vi vet inte dateringarna på de här, men de ligger ju, det finns inget yngre material i dem. Och de ligger på samma nivå som stenredskapen. Så det finns en möjlighet att de här stenarna. Så det är egentligen många härdar här, älvhärdar. Minst tre ni har hittat. Tre stycken, precis. Och då har ni inte öppnat hela landskapet. Så det... Nej, vi har ju bara tagit små titthål egentligen. Så det kan finnas en hel del här? Ja. Okej. Okay. Och där är, gud vad fint, hon jobbar med... Vi sållar ju igenom massorna för att hitta små föremål. Ja, och den där yxan kan vi kanske se. Kolla på. Ja. Ja, det där blir jättebra. Så att de är tydliga. Jag tror att, det här är då den typen av material som man gjorde sina skärande redskap med här i Mellansverige. I södra Skandinavien så har vi ju flinta naturligt i berggrunden. Men här är det ju jättefint. Ja, men här uppe så finns det ju inte naturligt flinta. Och det innebär att när man ville ha skärande äggar som knivar och skraper så gjorde man det i kvarts som finns naturligt i berggrunden. Både som rullsten. Under stenåldern. Ja, precis. Och det finns ju nu också. Men under stenåldern så använder man den som redskap. Mm. Och sen då så använder man bergart. Och det här är en bergartsyxa. Där man då, de här facetterna som man ser på den här ytan, det är då flisor som man har huggit bort. Och så har man format yxan och haft en ägg här. Och sen så har man skaftat den tväräggat så här och använt den då som yxa.
Den är ju jättefin, verkligen. Ja, det, och det, den är ganska typisk för den här perioden för 6000 år sedan som vi tror att boplatsen dateras till. Så den hamnar ju i museet helt säkert. Ja, ja, definitivt. Och det kommer kvartsen att göra också. Men hur vanliga är de? Det finns ju så många plattor. De kan vara riktigt vanliga på produktionsplatser där man gjorde yxor. Där finns det många förarbeten till den här typen av yxor. Och på andra platser dit man tog yxorna för att kanske arbeta med dem, där finns det ju färre yxor och ofta trasiga yxor som man har bytt ut i sina skaft. Okay. Man kan ju tänka sig att träskaftet till en sån här yxa tar längre tid att göra än själva yxan. Jaha. Så det innebär att det är träskaftet man är riktigt rädd om. Och det gäller också kvartsen naturligtvis. Att... Och vilket trä använder man till skaftet, tror du? Det vet jag faktiskt inte. Jag kan inte uttala mig. Men, och så är det rep också. Ja, precis. Förmodligen linnerep. Ja. Ja. Men man kan säga så att den här perioden för 6000 år sedan var ju varmare än nu. Så du pratade om vindruvor och så vidare. Man har ju då hittat exempel på vilda vindruvor uppe i Mälardalen på den tiden. Så det är någon grad varmare. Och det är mer inlandsklimat, vilket innebär att det blir varmare somrar. Men vindruvor kan man odla även nu, om man har solsida på ett berg. Ja, precis. Men då fanns det vilda vindruvor i Mälardalen, och det finns det inte längre. Okej. Det... Så det var en varmare period. Okej, ja. Mm. Och så var det någon metallföremål också som ni hittade? Ja, vi har hittat, dels har vi hittat bronsbläck. Ja, vi har hittat bronsbläck. Små bronsbläck och nålar som tillhör förmodligen kläderdräkt eller något föremål som har hittats i gravarna här. Och sen har vi hittat ett järnföremål i en av de gravar som vi tror är en skelettgrav. Och det järnföremålet skulle kunna vara en lans eller spjutspets eller någonting sånt, men det är ganska sönderrostat, så vi har tagit in det till våra konservatorer. Hur stor var den? Kan du visa med hand? Ja, den kan ha varit en 25 cm kanske eller någonting sånt. Och med skarpare än ända? Ja, precis. Det ser ut så. Vi tog in den i preparat, vilket innebär att vi, när vi såg den så bestämde vi oss för att vi försöker inte gräva ut den här i fält, utan vi tog in den i den sanden låg i. Ja, ja, och sen så ska vi gräva in den på laboratoriet, ja. För att ha lite mer kontroll. Ja, fantastiskt. Och det var någonting där, någon liten kniv i någon grav som... Ja, det var den. Jag tror det var den. Aha. Ja, vi vet inte vad det är för typ av föremål. Det skulle kunna vara en lans eller spjutspets, skulle kunna vara en kniv eller... Så det är bara en föremål av sådana? Det är ett föremål av järn. Ja. Och då sa ju han som berättade igår att det var en gravgåva till den avlidne, ja, förmodligen. Ja, precis. Nu tror vi att den låg i en skelettgrav. En obränd, alltså det finns ju två typer av gravar här på gravfältet. Det finns dels kremeringar och det är då urnor eller vad heter det, askar i björknäver med då brända ben i. Men sen så finns det också skelettgravar där man har lagt ner människor och jordat dem helt enkelt utan att bränna dem. Och vi tror att det här var en skelettgrav. Men bevaringsförhållandena här i den här jorden är dåliga, så att obrända ben bevaras sällan. Ja, det var tandemalj ni hittade. Ja, precis. Mm. Förra året så hittades det tandemalj här ute. Mm. Och det hittades faktiskt när vi vattensållade jorden. Så man såg inte ens tandemaljen när man grävde, utan vi var tvungna att ta... Och vi har tagit in prover från den där graven också. Och är du helt säker då som stenålders docent och doktor att det här är verkligen jättegamla? Nej, det kan ju inte vara. Jag menar artefakterna, den här yxan och kvartsen, den tror jag är stenålder. Det kan jag vara ganska säker på. De här härdarna har vi ingen datering på än. De ligger ganska djupt i sanden, vilket gör att man skulle kunna tro att de har en hög ålder och att de kanske är samtida med stenredskapen. Men på en sån här yta där man har anlagt så mycket gravar och haft så mycket aktiviteter under förhistorien, så kan man ju tänka sig att det finns mycket saker som har omlagrats. Ja. Så att vi kommer att datera de här härdarna, och då kommer vi att se om de hör till
gravfältsperioden eller om de hör till stenåldersperioden eller om de hör till någon annan period. Och det kan ju finnas fortfarande under, va? Definitivt. Jag tror att i och med att vi har hittat 3 härdar på så få kvadratmeter som vi har grävt, så kan man nog räkna med att det finns många, många fler på den här ytan. Men även under, lager under, kan det finnas också. Vad tror du? Jag tror inte det finns härdar under de lagren vi har nu. Därför att det vi stöter på under där är naturlig, steril, morän. Okej. Okay. Ja, så ni tror att ni har undersökt det till botten? Ja, ja, det gör vi. Till istiden typ, ja? Ja, precis. Okej, okay. Okej. Okay. Och vad kan du säga om boplatsens byggnader här? Vi har inte hittat några spår av byggnader. Det, antingen kan man ju tänka sig att i och med att vi är så nära stranden så kanske man inte bodde just här utan att man utförde olika sysslor. Man kanske till exempel jagade säl och så drog man upp sälkropparna och producerade tran eller preparerade hudar eller någonting sånt här. Och så kanske man bodde någon annanstans. De bostäder som finns från den här tiden, det är oftast hyddor. Det är oftast runda eller halvcirkelformade hyddor. Sådana tipis, ja, som eskimoer har. Precis, och vi hittar ju naturligtvis inte överbyggnaden, utan det enda vi hittar är ju härdar och så hittar vi eventuellt stenrader eller eventuellt stolphål ifrån dem. Så att det man får nästan... Det är ett litet detektivarbete att avgöra hur hyddorna egentligen såg ut. Ja, visst. Men det vi vet är att de hade hyddor naturligtvis. De måste ha bott i hyddor för att det här är ju... Ja. Har du sett, där finns en fördjupning. Ungefär 100 meter härifrån dit finns en fördjupningsplats som kan vara någon slags bo som ingrävd i marken så att det ska ha funnits en boplats här. Det har ni inte noterat kanske? Nej, det har jag inte noterat. För det kan hända att det är där de hade de här fåren som åt upp all den här växtligheten. Så det var faktiskt platt här. Det var ingen skog här. Nej. Jättelänge, eller hur? Nej, så kan det säkert ha varit. Jag kan tänka mig det. Men jag vet egentligen inte hur man tänker sig att platsen såg ut under förhistorien. För här verkar som det inte fanns. Det fanns inte skog. Det var rätt platt och det var fårplats. Och vi vill ju... För det, nu är det fint. Men augusti kommer det vara bevuxet med ormbunkar. De har tagit över. Och skogen har tagit över. Och det på sitt sätt gör det förfaller. Men de här träden har tagit ju upp stoftet av förfäderna. Så vi anser att de här tallarna är heliga och vi vill göra ett tempel av dem. Jaha. Ja, så det är det vi planerar och det är därför vi också ska diskutera det med de som också vill köpa området. Ja. Så det blir äntligen en vikingaplats där vi kan minnas våra förfäder. Okej. Det går ju, jag menar, det är ett fantastiskt område och ett sätt att hålla såna här ytor öppna är att ha får betande, ja, till exempel. Precis. Det har man ju på sina platser. Nu är det här ett hemskt stort område. Så att, och de äter ju inte runstenar. Nej, de gör ju inte det. Arkeologiska fynd. Så det funderar på att återuppliva. Skulle vi kunna gå och visa lite de här... Ja. Här är... Ja, och det här är härden som läggs tillbaka. Wow. En fantastisk team. Ja. Och det är full aktivitet så här sista grävdagen. Det är liksom... Helt otroligt vad ni hinner med på en dag. Mm. Oj, det här känner man tidens vingar. Så där är säkert typ och det är, kanske till och med 10 000 år sedan. Det är rätt djupt de har kommit. Ja, precis. Men jag tror det där är knutet till Järnårdsgravfältet. Jag skulle tro att
De äldsta dateringarna vi har, ja, de är från 700 till 500-tal. Ja. Så det är då övergången mellan bronsålder och äldre järnålder. Ja. I den här delen av, i gravarna så att säga. Ja. Så det här är de yngsta gravarna? Nej, det är de äldsta gravarna på gravfältet. På gravfältet, men ja, inom det här? Så det, där var det inga gravar typ, ja? Nej, det är inga tydliga gravgömmor där, utan det är då, dels har vi de här stenredskapen som är från en stenåldersboplats, och sen så har vi härdarna som vi inte har riktigt någon bra datering på än, men som skulle kunna vara allt från stenålder till historisk tid. Och här har vi just gravarna. Här ligger då gravarna. Men de är inte från stenåldern, tror du inte? Nej. Utan de som jag sa, de tidigaste dateringarna vi har är från 700 till 500-tal före Kristus. Så det är övergången mellan bronsålder kan man säga och tidig järnålder, eller förromersk järnålder. Ja, men var tror du är de stenåldersgravarna? Stenåldersgravar från den här tiden för 6000 år sedan är ju notoriskt svåra att känna igen här i Mellansverige. Därför att dels så gjorde man inga, dels bevaras ju ben hemskt dåligt. Men om man till exempel hittar rödockra eller någonting sånt och stenpackningar, så kan man ju anta att det är gravar. Och sen så finns det vissa platser från Mellansverige där man har hittat stenåldersgravar, men de är svåra att känna igen. Okej. Okay. Ja. Och är de brända eller är de bengravar? De flesta äldre stenåldersgravar är obrända. Men det finns exempel på kremeringar från till exempel Finland och Norrland i Sverige, och dessutom från Danmark, som är då mesolitiska, som vi säger. Men det kanske förklaras också av det att det är så gammalt, och om det är kremerat så det har försvunnit, eller? Nej, det är snarare tvärtom. De kremerade gravarna, de benen klarar sig bättre. Jaha. Det är de obrända benen som bryts ner i den här typen av mark. Okej. Så då vet vi rätt säkert att de kremerade inte dem på stenålder? Nej, som jag säger, det finns exempel på kremerade, där man pratar om kremerade gravar, men de är få. De flesta stenåldersgravar som vi känner igen ifrån trakter med kalkrik berggrund, ja, som Gotland och Skåne, och det är ju då skelettgravar. Ja. Och vad tror du om de här gravarna? Där är det brända eller skelettgravar? Det är ju både och. Både och. En gissning skulle ju vara då att de här äldsta gravarna från bronsålder och förromersk järnålder, att det är kremeringar. Och att de skelettgravar, till exempel den här skelettgraven som kom här ute förra året, att den då är kanske från romersk järnålder. Den runda där? Ja, precis. Ja. Okay. Men det kan nog variera. Ja, ja. Okej, och det är ju förhoppningsvis att vi kan samarbeta och ni kan komma hit igen och ja, göra fin... vi hoppas ju det. Nu det här är sista året på det här projektet. Mm. Men vi håller ju på och diskuterar hur vi ska fortsätta, vad vi ska gräva med studenterna nästa år, för att vi tycker det har varit jätteintressant att vara här i Jordbro. Det är en fantastisk plats. Och det är så bekvämt och nära också. Det är praktiskt också på grund av att studenterna kan åka hit med pendeltåget och så vidare. Ja. Och det här är ju en otrolig plats i hela världen. Det är ju väldigt få så här gamla kultplatser som man hittar. Och vi hoppas att vi får ett museum här runt och vi jobbar på det. Ja. Och vi, lycka till. Och att vi kan få där på andra sidan järnvägen en sån här plats av de här träden som växer här nu. Ja. Och må gudarna vara med oss. Och tack så jättemycket. Och det är ditt av gudelandet och Östersjöväldet som samarbetar och älskar i kärleksordningen. Tack så jättemycket. Ja, tack så mycket. Ha det så jättebra. Ja. Vad heter det? Du lägger upp det på... Jag lägger upp det på Baltic Sea Indigenous-kanalen. Ja.